Hej! Det här är Mimmi Melkersson. Det här är Alma Elofsson och jag heter Emil Rogvall. Och tillsammans är vi arrangörer för Lindängens riksinternat. Lindängen riksinternat är ett live som går av stapeln i höst, i oktober. Och något som är intressant med Live Sverige är ju hur mycket vi älskar att ta tillvara på alla de här skitjobbiga grejerna som händer i livet. Typ ångest och annat, dålig stämning och sånt. Och det vill vi ta vara på i vårt live, där vi ska gestalta ett riksinternat, det vill säga ett svenskt internat där eleverna bor på skolan. Vi vill ha ett live som gestaltar ett väldigt spelbart internat och ett väldigt trovärdigt internat, där vi tar vara på ångest, grupptryck och utforskar sociala hierarkier och strukturer, makt, vanmakt. Och hur de här sakerna kan få i övrigt goda människor att bli en del av ett förtryckande system. Livet äger rum vecka 42 på Olsängsgården i Blekinge. Inför det här livet kommer vi också arrangera en obligatorisk workshop där vi sätter relationer och strukturer på skolan. Till exempel vem som är hög status, låg status, elevråd, dylikt. Vi har också en hemsida som vars adress man ser här. Och där kan man också intresseanmäla sig, eller hur? Ja, det är jag som har byggt hemsidan. Om man går in på den här hemsidan så hittar man massa viktig information. Och det finns en flik där det står intresseanmälan. Där man gärna får gå in och intresseanmäla sig så vi ser hur stort intresset är för olika rollkoncept. För man kan välja om man vill spela etta eller två eller tre eller lärare till exempel. Och där finns också lite tidningsartiklar och sånt, för att det här livet är baserat på verkliga händelser och saker som det har skrivits om i media. Så där kan man också gå in och läsa på om vad som har hänt på riktigt. Ja, tack så mycket. Om ni undrar något om vårt live så är det bara att hugga tag i någon av oss. Vi pratar väldigt gärna om det här. Tack så mycket.